Josef Folén, de öppnar starkt, det är bra ifrån. Sen har vi en liten klunga som jagar och jagar. Jag tror att det är Simon som är närmast där. Sen har vi Felicia. Simon är just nu på någonstans i klungan i mitten där. Men det är i alla fall Vincent i ledningen. Vi har 470, det är Sven som har en andra plats. Följt av Felicia och Ebba i den ordningen just nu. Men det är ganska tajt där. Grötigt, men Vincent jobbar för sig själv, vinner med mål inne på första plats. Vi har nummer 4, Axel på andra plats, vi har Felicia, vi har Ebba och vi har Simon!